Hej och välkomna. Det här är min första video på YouTube. Och det är en single let's play. Och ja, vi kan väl börja bara så. Det här är 1.3.2. Och Ja. Jag ska inte säga sådana ord. Ja. Jag kommer spela både single player på min Let's Play. Den kommer bli rätt så många avsnitt tror jag. Ja. Eller det tills jag börjar tröttna för då på den här världen, då kommer jag sluta och sånt där. Jag ska. Jag är jätteförkyld, förlåt. Jag kommer också köpa multiplayer på en skitbra server. Jag kommer spela in därifrån, men nu ska vi inte prata om det och nu ska vi köra istället. Jag bröt precis benet. Tjoho! Och sådär. Döda de fula ankorna. Oj, vad fan sa jag ankor för? Ankor, inte fula. Jag bor i Göteborg och är ja. Och mina videos kommer vara ungefär 10 minuter långa. Ja, det blir det längsta tror jag. 10 minuter. Och ja, jag vet inte vad jag ska riktigt få prata om, för när man är helt ny så har man inte känner någonting. Man har inga nyheter. Och sånt där. Men ja. Jag hoppas ni kommer like. Eller ja. Ni kommer prenumerera på mig. Vad fan säger man? Jag kommer inte ihåg det. Skit i det nu. Jag kommer köra mycket. Jag hittar ett roligt place. Ser ut som Iron. Som ett bä. Bä. Ja, men man har inte mycket att prata om så ni får titta på den här spelet istället. Hugga trä. Alltså jag har fan inget att prata om. Single let's play. Jag är inte nybörjare bara så ni vet. Jag har snart spelat i lite mer ett år. Ungefär. Kanske. Ja, något sånt. Jag vet inte riktigt, men ja. Ungefär ett år. Och ja. Jag är en stompig. Skit vid den där jävla skitgren. Så fortsätter vi. Hugga kol, hugga kol, hugga, hugga, hugga kol. Tråkigt, fast det är bra. Okej, jag ska inte sitta och sjunga när jag spelar in nu till YouTube, men en kol fick vi. Au, au, crap.
kanske inte borde springa så mycket, men jag gör det av en vana. För jag brukar ha mycket mat på en server. Så jag gör det liksom en vana. Nu ska vi upp här. Oj, jävlar. Jag kommer inte sluta bra, känns som. Ja, jag fick 8 iron det första som hände. Nu ska vi... Bara så ni vet, det kommer bli många miner-avsnitt för att jag älskar att mina. Verkligen älskar det. Jag behöver mat. Jag älskar mina, så det kommer bli många mina-avsnitt. Så är det igen nu. Och, ja. Ja. Ännu mer på en grotta. En zombie. Ja, mat. Slår honom med en sån här. Die. Ja! Jag ska bara stå still här. Lite tag. Vänta, jag kommer inte särskilt tillbaks. Jag är tillbaks och jag märkte precis att ingenting hände. Det hjälpte ingenting. Men iron kommer vi få snabbt för. Ja. Jag har som van att bara gå ut och mina sönder liksom. Mycket iron. Älskar iron. Jag har inte mycket att prata om som vanligt. Jag Jag hoppas att den kommer upp snart, den här videon. Jag vet inte hur fort det går. Faktiskt. Jag tror inte det går så fort. För jag är inte så känd. Jag har aldrig spelat in någon för YouTube. Jag har spelat in för kompisar ibland. Det kommer bli några... vet du det? Mat. Det hjälper inget, men det är bättre än ingenting. Snart ska vi nog säga hej då. Shit. Hej, förlåt ni såg där med game mode och det där. Oh fuck, that's my god. Jag kommer dö, så jag gör så här. Fan, noobigt, men alltså jag skulle dött, jag vill fan inte dö nu. Mitt i YouTube och allting, alltså sorry, jag är noob, jag vet. Ja, jag skulle komma upp och så hittade jag inte tillbaka, så... Förlåt att ni såg det game-ordet där. Och sen hittade massor av skit med zombies som jag dör med ett svärd bara för att det skulle gå fort. Förlåt för fusket, jag kommer inte fuska någonting mer. Det var bara för att jag inte hittade upp, så jag åkte upp. Fusk. Jag hatar fusk egentligen. Men det var inte så mycket fusk. Jag skulle bara döda några zombies och ska hitta upp igen. Och jag måste säga hej då nu, så hej då!